Jaha, så är vi nere på Clean Car. Dags för lite bilvård som mycket väl kan behövas efter ett par dagar ute på Birka. Vi ska spola av bilen lite grann och sen ska jag torka av invändigt lite. Och så har jag ett par fina lådor från Sockimo som vi ska installera. Och så ringer det min telefon. Jo då, vi står och filmar här nu. Så det... Nej, okej. Okay. Skit lite då. Chefen vill att bilarna ska se hela och rena ut, så jag brukar försöka en gång i veckan. Just när man har en helt ny fin bil, då har man här lilla extra att man vill ta hand om den. Ge sig upp på Birkan med den här bilen, det gör ont i själen. Så, fälgarna var silverfärgade, det visste inte jag. Ta lite avfettning. Jo, nu har vi tvättat av bilen. Vi har ju den här fina inredningen då som var i bilen från början. Då satt ju en hylla här. Jag vill ju ha lite mera lådor, sådana här utdragslådor. Så då har våra vänner på fordonssystem hjälpt oss att plocka fram då så att vi får plats med 3 stycken lådor här. Och de ska jag montera nu. Då har vi 2 skenor och 4 skruvar. Att jobba med Sockimos grejer är ju väldigt enkelt. Ett väldigt modulanpassat system, så det går ju att göra väldigt mycket bra grejer. Och i det här fallet då som att plocka bort ett hyllplan. Det här hyllplanet flyttade ju jag på, ja, det kanske tog 10 minuter att flytta upp det här hyllplanet. Och sen har jag fått en väldigt enkel beskrivning av fordonssystem om hur de här ska sitta. Ska vi ha några såna härna som ska sitta i. Det är deras muttrar som man använder i de här modulskenorna. På den här sidan så fanns det ju redan monterat muttrar. Men på den här sidan så finns det inte det. Då får man stoppa i såna muttrar här. Och de är ju fjäderbelastade, så de hänger ju kvar. Om man skruvar dit. Efterdrar dem lite grann så att det inte släpper eller vibrerar loss. Aldrig varit med om att någonting från Sockimo har vibrerat loss i bilen, men det har väl att göra med att man måste dras ordentligt. Nu har vi en låda färdigmonterad från Sockimo. Så enkelt. Och enda verktygen jag använt hittills, jag tror att det är 4 mm insektsnyckel. Det kommer man långt med när det gäller Sockimos grejer. Och då har vi en låda som är lite lägre. Den här tror jag är 100 mm hög och den här är nog 135. I det här fallet så vill ju jag ha lite mera lådor istället för ett hyllplan. Det är ganska enkelt att göra sådana förändringar om man skulle ändra sig någon gång i tiden. Väldigt enkelt och smidigt. Det är en antiglidmatta som gör grejerna inte rasslar runt i lådan. Packa bilen där så att vi spelar Tetris. Det gäller att få alla blocken att passa. Då är vi färdiga. Bara åka ut på jobb.